Någonting att analysera. Simon har förenklat ett uttryck men gjort fel. Förklara vilket fel han har gjort och lösa den uppgiften rätt. Jag skulle börja lösa den först. Så att jag ser om jag har gjort annorlunda än vad han har gjort. Så kvadreringsregel, så har vi x upphöjt till 2. Och därmed 2 multiplicerar med x multiplicerar med 6. Och därmed 6 upphöjt till 2. Där är jag klart med den. Okej, okay? Och därmed konjugatregeln, så har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med 6 upphöjt till 2. Så den här är 0. Och då har vi bara 2x upphöjt till 2. Och därmed 12x. Vad gör det? Okej. Okay. Nu vet jag vad han gjorde för fel. Här. Så nu skulle vara produkten på den där. Han har inte gjort kvadreringsregeln. Så den här är det rätta svaret.